Okej, okay guys, så idag är vi i staden Örebro. Jag är här med mina goda vänner Christian Matta, Anton Bengtsson och Murre the man. Det är också 2 timmar från Stockholm att komma hit idag med, i alla fall för mig, ett stort syfte. Min plan för dagen är att dra en nytt all time PB i marklyft. 2.65 är målet och 2.65 ska upp. Mina vänner här stöttar mig hela vägen, men ni kommer köra till rygg, eller? Ja, vi kör alla rygg, tror jag. Ja, jag kommer med rygg, Mark. Ja, de kör bara till mig. De kör rygg. Så nu kickar jag lite PBO och sen kommer igång med en bra stämning så kör vi. Okej, okay. Let's go. Calm before the storm. Things aren't as they were before. Your best surprise. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. The stars are changing. Can you hear this? Du är så lugn. Ja, jag vet. Men jag är glad inombords. Är du hög? Ja. Så du är glad inombords, det är bra. Kom igen, Sonja. Okej, guys. Så målet för dagen var att åka till Örebro. Åka till Örebro, dra 2.65 i mark och sen kvar till dig. Vi kom hit, vi drog 2.65 i mark och nu kommer vi avpasset med lite lätt ryggträning bara. En övning lats, en övning rot kanske. Och sen kvalit. Men här känns det att göra det bra. Så jag har så hela mentalt inställt och klar här nu. Sen hela hösten egentligen. Och det känns skönt om man jobbar för ett mål. Och sen lyckas man med det också. Det är skitskön känsla alltså. Så nu kör vi lite lätt ryggträning. Innan vi går och förmodligen käkar någonting. Och sen klar för det. With the ground beneath your feet. Påminner lite om en källargym också, vilket jag gillar personligen. Eller lite så hardcore. Ja, faktiskt. Lite old school. Exakt. Det är skönt. Elias har tränat några år nu och han kommer köra coach med mig nästa år. Och så gör honom till ett fucking monster, eller hur? Yes sir.
Yes sir. Så nu kör vi vidare, okej? Okej, update är, vi är klara med passet, allt har varit skitbra. Om nu pistan skulle gå så har vissa av grabbarna här lämnat sina skor utanför dörren. Ja, inklusive jag. Och bemanningen är stängd. Så vi är fast här. Så vi har ringt security, så vi väntar på hjälp. Så, och vi är hungriga, exakt. Så vi ser hur länge vi blir kvar här. Gott nytt år, det är nyår imorgon. Exakt, vi måste ha happy thoughts. Ja, men när de väl kommer få hjälp så kommer vi gå på käka. Och sen efter det åker vi härifrån. Kom inte så nära. Okej, guys, vi tog oss ut från gymmet och nu är vi och käkar mat efter gymmet då. Vi är på FFC i Örebro. Käkar shawarma, kebab. Det ska bli fett gott att äta efter den här träningen. Det har varit en bra dag, bra PB:n, bra stämning, bra gym, bra folk. Så ska man njuta av det här som vi hem till Stockholm igen. Så glöm inte att subscribe, gilla, kommentera, allt det där. Och dela, exakt. Och så önskar vi er en bra fortsatt dag. Okej, ciao!